tillbaka bollen. Här kommer en stickare som Holmgren ska ha. Oj, oj, oj! Det är en brutal satsning utav... Det är avblåst. Ja, så får du lite gul kort där. Då är det nästan rött kort. Hon känns nästan att de medvetet försöker skada den svenska målvakten Emma Holmgren i den situationen. Ja, det är riktigt fult av det. Fast att det gick bra med Holmgren. Så får man inte göra på en fotbollsplan som Geisha gör i det här läget. Hon är helt sen där och så. Och jag kan tänka mig också att det är så här att när Holmgren går ut där och hon hör signalen, då slappnar hon av lite. För då tänker hon att Geisha ska avbryta sin löpning. Så att, sen är det ju det. När man är i luften man har ingen möjlighet att kunna göra någonting. Hon tar sig för näsan. Hoppas att den är hel. Man är ju rädd att det ska kunna vara en hjärnskakning i ett sånt här läge. Det var en riktigt otäck smäll som IK Sirius målvakten Emma Holmgren åkte på med Vaxholm Sportklubb som moderklubb. Och då kommer det upp en fyra på antalet tilläggsminuter, men det kommer ju bli fler naturligtvis med tanke på... Additional time, 5 minutes. 5 minuter säger spiken dessutom, så att det... Ser vi situationen igen. Ja. Det är en riktigt, riktigt tuff satsning. Ja, de är väldigt irriterade, de svenska spelarna också. Den sätter sig upp. Och får applåder av publiken. Elisabeth Leidinger var uppe och värmde både Öhman och Granberg.